är deras unga. I helvete är det där. Ska du det föreställa? Så jävla kaxig. Sunga bara, vad i helvete är det där? What are you doing? Jagar du bort den? Vad tufft du är. Du är snäll, Sunga. You are a bitch. Sunga, du har precis förlorat all din plats i det här hemmet. Du har numera ingen rank i det här hushållet. Utrankad av en liten dammtuss.